Charlotte är liten, kan inte sitta still. Hon hoppar runt i bänkarna och skriker som hon vill. Andra flickor när de sitter så stillsamt var för sig. De säger det är medfött, man är sån om man är tjej. Men fröken har semester från sin biologi. I tre sekunder blundar hon och drömmer att hon är fri. Som någon fräscha där i tv, som har koll och ler så svårt. Och vi ger tjack till alla barn som inte uppför sig normalt. Men så slutar hon att tänka, situationen sätter press. Och hon skriker tyst i klassen med en röst grå av tristess. Han vet vad fröken tänker där han sitter i sin brå. Han hör vad vuxna säger, han hör dem tänka något tvärtom. Och han har bestämt sig, jag ska aldrig bli som dem. Och fast hon glömt så har hon drömt ungefär som lille Lars. Hör du vad han viskar? Hör du barnasinnet? Måste inte få uniform för att bli man. Han kan sätta sig bland blommorna som tjuren Ferdinand. Och om expertisen gnäller då om damm på en bedrift.